Det som vi hörde nu, det var en av de sista inspelningarna som finns av Kastratsång. Från 1902 tror jag, va? Yes. Men vad är Kastratsång egentligen? Så Kastratsång är ett så märkligt fenomen som började och var stort under 1400-1700-talet i Italien. Där man helt enkelt tog unga pojkar, kastrerade dem innan puberteten och så fick de en ängels röst. Men det var ju många som aldrig blev de där stora stjärnorna. Så det finns många tragiska livsöden också. De allra flesta blev ju det inte. Det var några få som blev stjärnor, men de allra flesta hade nog bara föräldrar som hoppades. Och sen blev det inget av dem, annat än att de blev de freaks som de blev. Mm. Vad är det som har gjort att du är en av Sveriges bästa tenor? Och varför har du liksom gått igång på Kastratsång? Oh, det är enkelt. Det är för att musiken är så magnifik. De hade väldigt speciell röst. De hade en pojkes röst, men en mans kropp. Så att de hade ett stort röstomfång och de kunde sjunga snabbt och de kunde sjunga stort. Och därför skrev ju komponisterna sin bästa musik till dem. Så det är enkelt. Det är för att musiken är det bästa. Men kan du, men du sjunger inte i falsett nu när du framför deras sång, utan det är mer deras repertoar som du gillar? Yes, jag sjunger repertoaren. Jag sjunger den ganska exakt en oktav ner. Som mezzosopran så kan man sjunga den i samma register, men jag sjunger den så som tenor. Men det är musiken jag vill åt. Vad ska vi höra nu då? Nu ska vi höra Armata facet angibus. Som betyder? Furier, kom lär oss slakta. Oj, varsågod. Tack. C'è correndo squallido furore su c'è barbari furie venite addosso la pace tangi musa c'è correndo squallido amata furie Armata face tangibus furore succe barbari furore succe barbari furie armare dite a nos facendo stragibus vindicta tanti funeris vindicta tanti funeris Grata nostra vectora, tutti docentes nos. Vindicta tanti funeris, grata nostra vectora, morte facendo stragibus, ducetes nos. Furie, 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 amare.